Ni har en arbetshäst av ursvensk ras på gården. Vad heter de andra två ursvenska hästraserna? Båda hästarna ska vara rätt för att man ska få en poäng. Pernilla, vad är ditt svar? Gotlandsruss och ardenner. Nina? Ardenner och gotlandsruss. Den häst ni har på gården är nordsvensk. Och ardenner och gotlandsruss stämmer. Det är 1-1. Hur många gånger i regel per år klipper man baggar och tackor? Pernilla? En. Nina? Två. Rätt svar är 2. Yes. Det betyder att du tar ledningen, Nina. Det står 2-1. Hur många skor har totalt era hästar? Pernilla? 4. Nina? 4. Rätt svar är 4. Vilken vitamin omvandlas morotens beta-karoten till i kroppen? D-vitamin. Nina? A-vitamin. Rätt svar är A-vitamin. Oj. Okej. Det trodde jag inte. 4-2. Nästa fråga kan avgöra vem som går in i finalveckan av er två. Vad heter kryddväxten Petrosilinum crispum på svenska? Nina, har du svarat rätt nu? Har du vunnit? Vad är ditt svar, Pernilla? Persilja. Nina? Attacka grekiskan. Persilja. Rätt svar är persilja och det betyder att du är i finalveckan. Yes. Grattis, Nina. Tack. Kom. Farmare, ni kan komma ner och ta farväl av Pernilla. När jag insåg att Nina säkert också hade svarat persilja så förstod jag att hon hade tagit hem segern. Det var ju inte roligt, men så är det. Det känns ändå bra. Jag tycker att jag själv är den stora vinnaren av hela farmen. Jag har gjort en så sju i helskotta resa och alla farmarna säger också att jag är den som har förändrats mest. Pernilla, vill du lova oss en sak? Ja. Fortsätt att vara du. Jag lovar. Jag ska du är bäst på att vara du. Kom ihåg det, vad som än händer. Hasta la vista, baby. Farmare, det betyder att ni är 4 i finalveckan och jag tycker att ni ska gå hem till gården och fira. Grattis. All right, tack. Det känns jättesorgligt och vemodigt att lämna. Människorna, husen, vägarna, djuren. Jag har levt med de här människorna nu i över två månader och jag har glömt hur det är att leva i den vanliga världen. Pernilla, tyvärr så snubblade du på mållinjen in i finalveckan. Du har en sista uppgift kvar. Du ska skriva ett brev där du sammanfattar de 4 finalisternas styrkor och svagheter. Okej. Tack för att du ville vara med. Tack.